Jag ska beräkna och svara i grundpotensform och här så har vi då en potenslag som säger det att har jag flera faktorer inne i en parentes så kan jag upphöja alla faktorer till exponenten här. Så här så får vi då 4 upphöjt till 2. 4 upphöjt till 2 det är 4 gånger 4 så det är 16 gånger 10 upphöjt till och så är det 5 och 2. 5 gånger 2 blir det då så det är 10 här och nu är ju det här inte i korrekt grundpotensform för då ska siffran här vara mellan 1 och 10. Så jag får flytta decimalkommat ett steg till till vänster för att få 1,6 och då får jag öka exponenten här ett steg så det blir 10 uppöjt till 11.